Köttelä. Han tar det inne på i dag. Ja, absolut. Jävla just riktigt bra jobbat. Alla gör ett fantastiskt jobb där ute, alla spelare. Men jag kan inte annat än att dela ut den till en som kliver in och håller nollan i en sån här match. Från min sida så går fucket i hela laget, för det är en jävla laginsats vi gör. Vi går vidare från den här, vi har underläge mot oss. Vi lyckas. Tack. Vilken jävla match alltså. Fy fan vad gud. Nej men här jag tycker täcker skott och en jävla bra match alltså. Fogge. Jo men vad fan, hela laget gör det jävligt bra. Någon har räddat oss hela matchen. Men vi är fan inte nöjda än eller? Nej! Och en gång till! Och en gång till! Och en gång till! Och en gång till!